En och en halv vecka till seriestart. Hur är läget i truppen? Det är väldigt bra tycker jag. Det är bra stämning. Har fått vinna lite nu på slutet också. Spelet tycker jag har sett väldigt bra ut för att ha så här nytt lag liksom. Sen fick vi en hel nytt tillsammans och har lärt känna varandra lite bättre utan fotbollen också. Ja precis, ni var i Berlin, vi kunde följa på Instagram också. Hur var det i Berlin? Körde Johnny hårt med där? Vi hade en dag vi körde där på fredagen, annars var det ganska fritt. Men man behöver lite så också. Känner man liksom utanför träningen och ja. Fästa lite ihop och så också, så att, ja, det blev väldigt bra. Och nu de senaste matcherna här så har ni fått igång målskyttet också, gjort lite mål både mot Ängelholm och Halmia. Vad tycker du om de två matcherna? Ja, men vi visste hela tiden att det skulle komma. Vi har skapat extremt mycket målchans tycker jag. I princip alla träningsmatcher och man vet att folk har gnällt lite att vi inte har gjort målen, men det ser vi nu. Nu tror jag det har släppt och det är bara att fortsätta på den vägen. Och ni har ju faktiskt släppt in ganska få mål hittills. Är det något särskilt du känner fungerar extra bra rent försvarsmässigt? Ja, men just det, vi jobbar väldigt bra ihop. Det är ingen som inte gör jobbet. Hela vägen upp från anfallarna ner till backlinjen. Och det tror jag betyder väldigt mycket för laget i sig. Liksom alla gör jobbet och då ska vi släppa in lite mål också. Och nu har gjort något mål på hörna, skapat några andra bra chanser på inlägg och hörnor. Hur blir man vass på de här farliga situationerna? Man har en assisterande tränare som heter Max Möller som är duktig på det där. Det är svårt att träna hörnor och frisparkar och så, men nu har vi ändå fått in lite längd i laget. Tänker speciellt på Wihlstrand då, som har gjort ett mål på hörna. Kan vi få igång han så kan han bli riktigt farlig tror jag. Och match nu på lördag igen mot Rosengård. Hur känns det inför den matchen? Nej, det ska bli kul. Det känns väldigt bra i och med att vi har kommit igång lite med målskyttet nu också. Och kan vi slippa ännu mer på spelet och så hoppas jag det kan bli en väldigt rolig match.